Hoppas. Vi är förväntansfulla på att vi hoppas att det är trevligt. Men fighting så kan jag. Det kan bli intressant. Ja. Johanna, det kan man också! Passa på med den fresan efter så här. Jävlar! Bodybuilder med camel toe! Ja. Det är jag player, givetvis. Ja, men hur gör vi det då? Vi vet ju inte vilken det är. Det. Kan man trycka sig? Ja, vilken flöj. Ja, det är vi två mot datorn. Är det vi bra? Vi två mot datorn? Ja, det är det. Vi är samma lag. Nej, det är vi väl... Jo, det vill vi se. Det är jag, kanske. Nej, det är jag. Är det jag? Kolla, kolla! Du är han, den ljuse. Nej, jag är han. Nu. Det var jag ju. Nej, ja, där var jag fri. Nej, det hade jag inte, men... Där är jag. Uff. Åh, oh, jag är jävlar! Är jag röd? Ja, det är jag. Tror jag. Det var rätt aggressivt. Ja, oh, ja. Jag är med röd pil. Du. Jäklar vad jag... Upp! Ta den! Skjut lugnt! Ah, varför kom det upp och ner? Jag vet faktiskt inte. Du vet faktiskt vem det är. Vem vet. Men du, det var nog tur att vara samma lag. Så hade du nej, nu fått spela upp och ner ju. Ja. Alltså inte du utan skärmen. Åh, nej, det var jag som fördärvade det här. Ja, jag gjorde det. Jag var... Nimoj. Jag var ingen aning nästan. Nej, Kristoff! Nej, men vadå? Jag skulle... Ja, men du sköt ju sidleds i ett sånt viktigt... Nej! Nej, nej, det är bra. Jag gillar ljudeffekt. Nej, nej. Okej, okay. Det är du. Yeah. Räknar jag med dig. Bra skott där. Bra igen. Nej, Krille. Allting hängde på dig. Ja, men jag är ju en stenhård någonting back. Jag är stenhård. Det var bra spel. Du gillar verkligen detta spelet, ja. Ja, ja! Oh! Nej, ja! Och där kommer han igen. Kom så! Ja, nej! Kom så, farmen! Bästa far! Åh, oh. Intensivt. Det var verkligen. Åh, ja, kom igen, det krig igen! Åh! Okej. Springa. Hoppa, studsa! Nej, men vad fan är du? Amen! Vad var jag? Vem är du? Vem är jag? Lever nu på rad. Okej, men vi måste ju sätta en. Jag har varit närmare i alla fall. Vad du har hållit på med, det vete fan. Där. Vad skönt du för då? Du kunde vara med där uppe på... Jag var med! Men vad var du? Formellt inläggen. Nick, hopp, spark. Säg! Ja, det är den här strid som gäller. Oh, vad fan, ge oss chans att välja gubbe innan du slänger ut. Det ser farlig ut. Alltså jag har fan, sett... Jag har, ingen... jag har sett en riktig fotbollsmatch en gång. Och det lät inte... Jag har hört någon som har sett en riktig... Jag har faktiskt sett många. MFF och 70-talet. Ja, men du har inte sett Milan. Jag har inte Daniel heller sett Milan. Nej. Tack. Jag fäller honom. Ja, men nu... Satt, det är vår grej att fälla. Sparka målväg. Det kan inte vara jävla. Det var så... Jag tror nästan vi testar en till här. Ja, det. Jag tryckte på den innan så blev det... Mm. Men vi har inte den tredje knappen ju. Player vs player. Så vi vet inte vi hittar den bland dessa här. Ja! Där satt det! Ja. Det mest logiska stället. Nere i vänsterhörnet på player 2s kontroll. Så, vem menar du då? Jag är röd. Ja, jag är röd ju. Nej. Jo. Kolla, jag släppte den där. Du är gul. Nej, det är jag inte alls det. Ja, alltså jag är blå spelare. Eller röd spelare. Jaha, jag tänkte på pilja. Är de röda som alla snackar om? Ja. Alltså, det var faktiskt ganska kul när vi möttes. Det var svårt mot datorn. Ja.
Och så är det... Snabbt upp där. Ja, vi har honom! Vi har honom! Nej, visst fan, det var inte mig. Såg du min mage? Ja. Ska jag försöka skruva istället då? Mövvakt. Ah! Det är ju jag som står med mig. Hur ruggligt är det? Ja. Och lyckas jag ta bollen ja. Innan. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga här. Statistiken antar jag inte kom. Du vet statistiken. Ja. Oh! Oj, det var en match. Men hur gör man för att sparka sidleds? Ingen. Spelar ingen roll, ingen av oss kan. Nej. Oh! Oj, en Nico hopp och spark. Hur gick det till? Jag är värdelös, jag är ute på den sidan hela tiden. Om vi prövar en klassisk spåbränare. Oh, vad håller du på med? Ja, du. Han är med på min plats. Jag vet inte, men han har gjort det flera gånger. Det är hans fokus. Ja, det var möjligt att stått lite mer åt sidan där. Den har ni aldrig hört innan. Rakt i famnen på Målis. Ja. Målis som jag kallar. Ja. Om vi tar och lobbar ut den där och sen väldigt försiktigt. Vi håller den och så kanske in till målvakten. Ja. Nu vill inte hålla nu. Nej, vad fan höll jag på med? Jo, det var det bästa skottet än så länge. Nu tycker jag att du pressar här ordentligt. Jag hoppas att det inte kommer ut något som händer. Vad är det då? Kolla, jag är dubbelboll. Det hjälper inte där. Nej, det var mina semaisiska tvillingar jag med låg. De är inte riktigt... Ja jävlar, vilket tempo vi håller. Ja, men jag vet inte om man nickar. Det är när man tar huvudet på bollen. Ja, det var så. Ja, det var precis så. Så där kan man byta spel. Ah, fan. Det var en knäpp. What? Vad är det du gör? Oh! Jag hittar! Vad fan? Den satt en krille! Första gången man hittar... Ja, men vad händer nu här? Nu bara... Jag kan ju bara... Det var ingen bra knapp! Nej, men... Fan! Jävla... Men hur gjorde du det? Knapp 6. Vilken är det då? Det var en av dem. Det är en av dem här med. Ja, vad fan, det kan jag inte göra nu. Jävla! Jag känner att det var ett rätt snyggt med. Kanonhårt igen! Okej, nu då. Du! Åh nej! Nej, men detta var kul faktiskt. Lite svårstört. Men... Det var roligt. Ja, vem vann förresten? Jo, det var jag. Du vann faktiskt. Fighting Soccer från... Jag kommer inte ihåg. End of match! Ja, kul var det. Ja, det var roligt detta. Det kommer kanske fler gånger.